God morgon. Jag är i vänthallen på Lunds C på västra sidan av spår 6. Och som ni nog redan kunnat läsa av titeln så ska jag åka en ganska lång bit. Bergslagen är ju det här området, tänk från Västerås, Örebro och norrut. Innefattar orter som typ Fagersta, Ludvika, Falun, typ alltså Avesta också, alltså sådana orter. Och det är upp dit jag ska, vilket är en rätt lång bit. Så jag ska jobba mig norrut ganska fort, till en början i alla fall. Så klockan 06.19 här, vilket är om sådär om typ 19 minuter, så går det ett snabbtåg upp mot Stockholm. Så det ska jag med, det har jag fixat en plats på. Så vi kör helt enkelt och ni får hänga med här. Klockan 06.18 så rullar ett av SJs X2000-tåg in på spår 4 på Lund central och plockar upp mig och ett antal andra resenärer denna onsdag morgon. Efter ett kort uppehåll så är tåget på väg uppåt norrut mot Stockholm. Korporna tillsammans, välkomna ombord till SJ och detta snabbtåg. Med tåg nummer 524 från Stockholms central. Sträckan genom Skåne avverkas i mörker och med undantag för stationerna som passeras längs med vägen så finns det inte mycket att titta ut genom fönstret. Här i höjd med Älmhult så börjar ljus synas på himlen. Vi är ett av endast 2 snabbtåg per dag i riktning som gör uppehåll i Älmhult, då inte resandeunderlaget är särskilt stort här. Desto fler är det som kliver på i Alvesta. Skulle man bara gå efter stadens invånarantal så skulle nog inte de flesta snabbtågen stanna här. Men eftersom att Växjö ligger endast några kilometer bort och det är Alvesta och inte Växjö som ligger på Södra stambanan, så gör tågen uppehåll här ändå. Och av de som kliver på så kommer nog ganska betydande del från just Växjö. Medan solen fortsätter gå upp så avverkas större delen av Småland i härifrån. På orter som till exempel Lammhult, Särsjö och Stockaryd passeras. Och när tåget sedan börjar sakta in så packar jag upp mina grejer och reser på mig. För det har blivit dags för dagens första byte. Så, framme i Nässjö nu då. Och anslutande tåg står här framme. Det är jättesmidigt, därför här står en Regina på spår nummer 7 i Nässjö med slutstation Skövde. Så det är det tåget jag ska med nu. Så jag fortsätter upp norrut, alltså lite på ett annat håll. För jag menar det här tåget i och för sig, även fast snabbtåget där fortsätter norrut, så fortsätter det på lite annat håll ju. Och så är faktiskt en bit österut nu, vilket inte riktigt leder till Bergslagen. Så jag hoppar av här istället och byter håll lite. Så det blir till att kliva på och hitta någonstans att sitta, helt enkelt.
var vi på väg igen med en av Västtrafiks X52 mot Skövde. Förbi den numera nedlagda stationen i Äng, genom Huskvarna en bit upp på kullen som ger ganska fina vyer över samhället, genom Jönköping precis vid Vätterns strand och sedan vidare norrut. Och efter ett snabbt byte i Skövde så kom jag på ett av SJs regionaltåg med destinationsstopp. I Töreboda korsas Göta kanal och några minuter senare i Laxå så passeras också Västra stambanans mittpunkt, exakt 229 kilometer från både Stockholm och Göteborg. Så nu är vi nästan i Örebro. Vi är på Örebro södra som ni ser genom fönstret där bak. I alla fall så jag ska av på Örebro central och inte här för jag ska byta tåg och komma in i Bergslagen helt enkelt. För nu är vi faktiskt i Tåg Bergslagen område typ. Tåg Bergslagen går faktiskt ända ner till Hallsberg och till Mjölby. I alla fall jag ska byta i Örebro, ska vidare därifrån. Jag filmade faktiskt ingenting mellan Jönköping och Skövde och jag filmade dessutom väldigt lite i Skövde, vilket ni kanske har märkt. I alla fall, det finns en förklaring till det och den är rätt så rejäl så jag tänker att den faktiskt kommer i en separat video, men ni har väl någonting extra att se fram emot då, tänker jag. Ja, men nästa Örebro central då helt enkelt. Så ja, framme i Örebro helt enkelt på Örebro central och ja, ska vidare härifrån. Vi kan väl säga ungefär så här mycket om vart jag ska. Ja, Tåg Bergslagen helt enkelt mot Frövi, Kopparberg. Det här tåget ska egentligen gå hela vägen till Gävle om inte är barnarbete, vilket det faktiskt är idag där jag har valt att resa. Men jag tänkte väl att det funkar väl då, så det blir det här som jag tar upp mot Kopparberg och sen blir det byte till ersättningsbuss där helt enkelt. Ja, vi kör väl på helt enkelt. Tåget borde komma in här ganska snart. Jag såg det faktiskt i Hallsberg när vi åkte igenom det, med att tåget hade ett ganska långt uppehåll där. Det ska ha långt uppehåll här också, så det måste vara rätt segt åka med det tåget ända från Mjölby upp till Kopparberg, tänker jag. Om man gör långa uppehåll konstant. Men i alla fall, det borde komma in här om några få minuter. Så jag ska ta mig på det och så röra mig in i Bergslagen och norrut.
Börjar ni bli trötta på att jag säger Bergslagen än? Ärligt talat så här i efterhand när jag sitter och redigerar så vet jag inte riktigt varför jag gjorde så pass stor grej av just Bergslagen. Kanske var det bara för att det var en del av Sverige som jag aldrig har besökt tidigare. Och därför helt enkelt bara att både Tåg i Bergslagen och ställena som passerade var helt nya för mig. Oavsett vad så är det en av Tåg i Bergslagens X51 som jag har kommit på med slutstation Gävle, om det nu inte är banarbete. För idag är det Kopparberg som gäller. Har ni någon gång tittat på stolstyget på Regina-tågen? Som ju ser ungefär likadant ut på både Västtågen och Tåg i Bergslagen. Skrivet på sätena är ju en massa olika namn som om man kan sin kungafamilj så är de ju namn på olika drottningar som har styrt både i Sverige och utomlands. Trots allt, Regina är ju latin för drottning och är nog dels både på drottning som det här tåget skulle vara drottningar på spåren, men också som de 3 första bokstäverna är EG som i regional. Kopparberg nu då. Det har börjat regna här. Så det var väl inte så jättetrevligt. Men i alla fall, tåget går inte längre. Så det blir ersättningsbuss som gäller här. Ska gå från andra sidan stationshuset, hoppas jag. Så ja, vi får väl se. Så jag ska sitta på den i 1,5 timme nu, ända till Borlänge. Så vi hoppas väl att den står där någonstans. Trots att det brukar ses som ett störmoment när tåget ersätts med buss så ska jag erkänna att det var faktiskt inte så mycket av ett störmoment. Det var faktiskt rätt skönt liksom bara ha något byte, komma upp, sträcka på benen, få lite frisk luft och sedan sätta sig och åka iväg igen. Och vi var faktiskt inte särskilt mycket långsammare än vad tåget skulle varit. Men det visar mer kanske hur långsamt tåget är än hur snabbt just bussen är. Så, framme i Borlänge nu helt enkelt. På Borlänge resecentrum. Får se vad jag ska göra nu. Ska se här, avgående tåg. Vi har ju då precis 15:12 mot Gävle som går om 49 minuter. Så det är en bra fråga vad jag ska spendera tid med här. Kanske åker buss någonstans, jag vet inte, det regnar en del så jag är inte jättesugen på det. Men det hade varit tråkigt att bara vara här hela tiden. Så kanske blir någon buss någonstans, kan jag säga att jag åkt med Dalatrafik också. Det får väl bli så antar jag. Så, tillbaka. Åkte buss typ 3 hållplatser bort och sen tillbaka. Så vad kan vi säga? Jag har fortfarande 40 minuter till tåget går. Men jag ska fördriva tiden här på något sätt. Gå inte utforska här eller något, tänker jag. Så,
där kom tåget in till perrongen. Så jag ska väl smita ombord och så ska jag vidare med det här tåget mot Gävle via Falun, Hofors, Storvik och Sandviken. Ja, ska nog bli bra. Det kan vara så att sträckan mellan Borlänge och Falun kanske är en av mina nya favoritsträckor i Sverige. Jag menar, det är sjöutsikt längs med en otroligt stor del av vägen i och med att det är en och samma sjö som man kör längs med hela vägen från Borlänge till Falun. Och man kommer aldrig särskilt långt ifrån det, utan man kör precis bredvid sjön längs en ganska stor del av vägen, vilket jag tycker är jättehärligt. Och dessutom så det kanske inte är jättebra, men jag gillar ändå liksom att det går inte så jättefort liksom, som man har tid att njuta av det. Jaha ja. Framme på en liten station vid namn Storvik. Ligger typ halvvägs mellan Falun och Gävle tror jag ungefär. Det regnar. I alla fall, jag ska byta tåg här. Hoppas jag i alla fall. Jag ska ner mot Fagersta på godståget genom Bergslagen. Ja, nu är ju bara problemet det är tydligen något växelfel längre mot Gävle. Så för stunden så är det stopp. Det går inga tåg. För det står ju tåg där också. Det ska också till Gävle, förutom det jag precis kom med. Så ja, jag får väl se när jag kommer härifrån. Alltså jag ska ju ändå ha, 40 någonting minuters bytestid här enligt tidtabellen. Så jag får väl... Ja, jag får väl helt enkelt bara fördriva tiden här att det står någon ersättningsbuss där jag kan kolla vart den går någonstans. Så får vi väl se. Än så länge om tittar på avgångstid ska mitt tåg, det nederste där, Fagersta, vara i tid. Men ja, det är ju mycket som kan hända innan dess. Så vi får väl se vad som händer. Okej, så jag har hunnit vara iväg på ICA här i Storvik. Handlat lite, fyllt på mitt lager med vatten. Jag tåg också sådär invänta tid. Och, ja, jag får bara fördriva tiden här på något sätt. Tänker, ont om platser de kan vänta under tak här. Så jag gör väl det på perrongen faktiskt. Där står lite folk där bakom mig och väntar på en ersättningsbuss. Som jag vet inte om den kommer. Alltså jag får se. Förhoppningsvis börjar tåget rulla igen ganska snart. Det är ju det jag verkligen hoppas på. I värsta fall hoppas jag att det dyker upp en ersättningsbuss till Fagersta. Annars vet jag inte vad jag gör faktiskt. Ja, vi får se. Efter en liten stund så visade det sig att båda tågen skulle vända tillbaka mot Örebro respektive Mjölby. Så jag klev helt enkelt på det tåget som skulle åka först och åkte tillbaka mot Borlänge.
bytte jag sittplats och gick längst bak i tåget till det som tidigare var första klass men som numera bara är den tysta kupén. Jag ska säga att sätena här var otroligt bekväma faktiskt. Nog bland de bästa sätena vi har i Sverige. Benutrymmet var väldigt generöst och det är klart det är ju ändå första klass, eller var det. Så, ja, då är Ludvika igen på sätt och vis. Jag kom ju igenom här med Eselsbussen men jag klev ju inte av. Det tillhörde ju inte originalplanen att jag skulle vara här nu. Tanken var att jag skulle åka från Stövik ner mot Fagersta ju, men det tåget, ja, det visste de ju inte när det skulle gå. Så ombordpersonalen på tåget mot Mjölby var skitsnälla, för när jag ringde tåget på Bergslagets kundtjänst så sa de att nej, om du ska åka en annan väg så måste du stå för en biljett själv. Och du kan heller inte få någon ersättning för det sen. Det är ju... Nej, i alla fall. Jag snackade med ombordpersonalen på det tåget. Och de lät vi åka med ändå. Och nu har de dessutom ringt då personalen på det som ska bli tåget mot Fagersta och Västerås. Så de låter mig åka med där. Så det är jättesnällt av dem. Tack så mycket. Ja. Så jag har väl sådär en halvtimme här nu innan mitt tåg vidare går. Jag får se vad jag ska göra av den tiden. Och just den frågan fick jag faktiskt aldrig något svar på. Stationen i Ludvika klockan 6 en onsdag kväll är egentligen en ganska öde plats med väldigt lite folk som rör sig där. Jag hade en tanke om att jag skulle gå och inhandla lite mat, men eftersom min bytestid endast var en halvtimme och det inte riktigt fanns någonstans där jag kunde handla i närheten av stationen, så lät jag det vara och istället strosade jag runt på stationen. Ända tills tåget mot Västerås rullade in på perrongen. Och efter en snabb vändning och så snart Örebrotåget rullat iväg så rullade vi också iväg ner mot Fagersta och Västerås. Jag blev också sedan lite glatt överraskad en stund efter att vi hade rullat iväg från Smedjebacken när jag till min förvåning upptäckte att trots att det är elektrifierat här så är det faktiskt skarvspår som gäller mellan Smedjebacken och Fagersta. Bara lyssna på det här. Och när vi en stund senare närmade oss Vad så märktes det dessutom att hösten har börjat. För man kunde verkligen höra hur tåget hade svårt med greppet. Och ytterligare några minuter efter det så var det dags för mig att kliva av.
så äntligen framme i Fagersta. Kliva på Fagersta norra för det här resan tar slut för idag helt enkelt och för denna delen. För jag känner på att jag har spelat en skitmycket idag. Så den här videon delas upp i 2. Så det är väl rätt smidigt att dela upp den nu när jag ändå kommit fram till stället där jag ska övernatta. Så ja, vi ses väl i nästa video. Jag ska först leta ut något att äta och sen ska jag bara dra raka vägen till hotellet och slänga mig på sängen. Så ses vi i nästa video som för min del är imorgon. Hej då!